Oj, där är du Tim. Det är du när någon skriver paninis. Ja, fan. Paninisar. De på belägg. Oj, nej. Vad fan är det där? Vad fan är det? Ah! Nej! Varför börjar det säga min pung? Är det din pöjk? Min pung med min jävla pung. Jag är nöjd. Vad är det för grej? Jag vet inte. Oj! Det borde sina Norina i dag. Det är högsta hud. Yeah! Det där är uppnågbart. Fan, svarta människor. Jag vet inte. Inte råttnördat. Fan vad coolt. Vad är det här då? Ekholmen. Är det pommes frites? Ja, det är pommes frites. Oj då. Nej. Jävlar. Jag är där. Woo! Är det uppmärkbart? Ja, nej. Oj, där är det. Det är gött. Ja. Ja, Hej fan. där. Ja. Hej där. Hej där. C'est vrai, Archibald a dû attendre 2 ans pour être libéré de la prison de Balthazar. Balthazar, just det. Så är det. Nej, slut idag. Fan vad coolt idag. Fan vad fräckt.